För några år sedan så var fem stycken kommunaldirektörer, fyra stycken fackpampar och sex stycken kommunalbolagsdirektörer på konferens i Bryssel. Konferens. Ni vet vad kommunalbolagsdirektörer är, va? Man utlokaliserar verksamhet för att ta mer betalt. Alltså Tälje Energi, Södertälje Sopor och så vidare och så vidare. Och det där var en jävligt lyckad konferens. De hade skitkul och det var verkligen come together. De hade jättebra konferens. Och så åkte de hem och så tog de bort allt på agendan på måndag förmiddagen för att göra det viktigaste de skulle göra då. Och det var att göra reseräkningarna. Och det gjorde de. Men Åke, som var lite latare än de andra, han gick ut till sin sekreterare. Tarja. Klappade henne i arslet och sa åt henne att om hon kunde sätta upp dem där på papper och skriva kontering och sådär, skulle han skriva i vilka namn som var med. Och det gjorde hon. Och sen lämnade hon tillbaka dem till Åke. Och han satte sig och fyllde i dem där, restaurang, taxi, taxi, bar, restaurang, bar och så vidare. Och till slut kom han till ett kvitto där det stod 15 stycken gode, 450 euro. Så tänkte han, fan, vad är det här för något? Så tittade han där hon hade satt sin kontering, restaurang, och så minns han, ja men det måste vara kampanjen. 450 euro för 15 flaskor, det är för fan billigare än på systemet hemma. Det här måste vi göra om. Och så gick han igenom kvittohögen och så lämnar han den till Tarja och sa åt henne med klapp på baken att du kan kila ner på ekonomin med det här. Så jag får stålarna lite snabbt. Åke har aldrig varit intresserad av tjejer mer än till det yttre. Inte vad som finns i. Kanske någonstans. Men och han inte visste att Tarja hade pluggat franska i 8 år. Och jobbat som au pair i Paris i 2 år. Och blond, snygg, skandinav, Paris. Lär sig nästan alla gloser värt namnet på franska under den tiden. Vad han heller inte visste var att Tarja tyckte skitilla om medelålders eller äldre män som klappade en arsle. Och kallade den för lilla gumman. Speciellt Åke. Och det tredje han inte visste det var att Tarja var lite framåt. Så innan hon gick ner med de där kvittorna till ekonomiavdelningen så tog hon kopia på ett. Och det var det här 15 och 450 euro. Och där hade ju Åke också skrivit vilka som var med och drack. Det där tog hon och faxade till DN, Svenska Dagbladet, Expressen, Aftonbladet, SVT och TV4s nyhetsavdelning. Och veckan efter så var Åke i TV flera gånger. För vad Åke inte visste om, det var ett dörd som det heter på franska. Det är en dildo. Och flera av hans medresenärer fick också svara på roliga frågor. Och de frågade, hur kunde ni? Och skulle skattebetalarna betala det där och så vidare och så vidare. Men ingen ställde den absolut mest naturliga frågan. Nämligen, var är de? Delade ni ut dem så här, en dildo till dig, en dildo till dig, en dildo till mig. Och så åkte var och en hem till sitt. Och så gav man den som en souvenir till sin flickvän eller fru från den här konferensen i Bryssel. Eller hade Åke genom kommunens försvar ordnat en lokal där man deponerade sin dildo. Där man kanske träffas en gång i månaden och gör samma sak som man gjorde i Bryssel med dildosar. Nej, jag vet bara en. Och det är en kompis. Och kompisen är här, men inte den andra. Som ställde sig upp på en finare middag. En sån där med jämna par och kristallglas och servetter i linne och inte stoppa kniven i munnen när man äter och sådär. Han ställde sig upp och sa såhär, jag vill att alla lyssnar på mig. Han var göteborgare, de pratar ju sådär. Alla ska ju lyssna på dem. Jag har en fråga. I detta landet så säljs det 10 000 löskukar varje år. Men när jag frågar folk så är det ingen som har någon och ingen som vet någon som har någon. Så då undrar jag, vad är alla de här löskukarna? Jag vet vad tre. Vet du vad en löskuk är? Nej, det ser jag. Är det någon här som vet vad det finns någon löskuk? Nej.
Jag tänkte att i den här publiken kanske man skulle hitta 3-4 stycken, men det fattas ändå ett oändligt antal. Core business. Det är när företag tar reda på vad de tjänar pengar på, vad som är viktigt för dem. Och det där gick ju som en löpeld genom Sverige. Det började med Ericsson som kom på att de tjänar pengar på inte på tillverka, utan på att sälja telefoner. Sälja telefonsystem, men inte tillverka. Och sen kom SAS och alla andra, de bolagiserade, det blev fler och fler och fler. Och sen till slut nådde det landsting, kommuner och statsföretag. Och då bland annat på SJ så satt de väl och spåna i ledningsgruppen, och så var det några ljushuvud som kom på att det vi tjänar pengar på, det är biljetter. Bra, Dominik. Han vill ha lite uppmärksamhet här. Sola sig i glansen. Jo, det är inte på stinsar, det är inte på järnvägsstationer, och det är absolut inte på allt det där skroten, rälsen. Så de delar upp SJ i 10 stycken delar. Banverket och järnhusen och allt vad det heter. Så istället för en direktör och 4 underdirektörer, så blev det 10 direktörer och 40 stycken underdirektörer. Och när jag sitter hemma och räknar på det här, med alla konferenser och grejer, så kommer jag fram till att idag säljs det ungefär, cirka, det där kan inte vara exakt, 178 000 löskrukar om året i det här landet. Och då undrar jag så här, 1, kan det vara samhällsekonomiskt lönsamt? Och 2, vad fan är det där berget av löskrukar någonstans? Jag ska tacka för mig, men innan jag gör det ska jag presentera en söt, ung, begåvad skådespelare som också tillhör en minoritet, men inte lika stor som min, eller lika liten som min. Det finns nämligen 1152 Natalie med hennes stavning i Stockholm. Välkommen upp, Natalie! Tack för mig! Helt underbart, tycker jag.